Hej. Hej. Jag skulle vilja prata lite här. Ja, vad är det? Jag har en... det har varit lite si och så i veckan liksom. Mm. Man har varit lite trött och så. Ja. Jag har inte varit sjuk så mycket. Men ja. Ja, så jag undrar bara om... som du skulle vilja hjälpa mig lite. Och prata. Ja, hjälpa kan jag göra. Tack så mycket. Men vi sätter oss ner då. Ja. Ska vi sitta här på bänkarna? Va? Ja. Jag sätter mig här. Mitt år varit. Hejsan. Förra veckan pratade vi om vi två. Mm. Vad var det vi pratade om? Ja, du behövde lite hjälp med en sak. Ja. Och så var det ju... Och så var det, du behövde ju också... Och så var det... Du behövde lära dig klockan. Ja. Och så behövde du hjälp med läxan. Ja, men kan du berätta allt liksom? Ja, bara som vanligt liksom. Ja, då kom du till mig och undrade en sak. Och jag kan sätta mig ner så gör vi det.